normer och hur man förhåller sig till en hoppfull värld och vad är en norm, värdering, grundvärderingar, hur ska vi förhålla oss till AI, hur ska vi få ett kvalitativt liv och normer runt omkring det som jag tycker så här att många gånger man växer upp med, man kan säga regler och lagar och sånt där, och ibland kan man komma på sig själv att man har vuxit upp med värderingar som egentligen går stick i stäv med man kanske själv tänker. Det är nog ganska vanligt. Hade du en sån del av din uppväxt? Ja, jag tycker att jag brottas med det dagligen ibland sådär, vad som kan vad är acceptans och vad är inte acceptans på olika sätt alltså. Och det kan ju... Tänker du på kontrovers då, apropå dina låtar som ett exempel, eller mer liksom i dagligdags? Ja, det är kanske inte just när jag tänker så mycket på musiken. När jag tänker på musiken, då är det bara helt enkelt att jag... För i musik får man göra det mesta ju. Ja. Eller så länge det är i musiken. Ja, och det tycker jag... Glöm inte micken. Nej, det absolut. Så är det ju. Och man är ju lite rebell. Det är väl rebellen in som talar på något sätt. Va? Det man har vuxit upp kring och vill på något sätt påverka. Alltså, musik är ju ett fantastiskt kommunikationsmedel, tycker jag i alla fall. Som tilltalar mig i alla fall att kommunicera igenom och har tagit emot så mycket utav musiken genom mitt liv. Jag har ju berikat mig otroligt mycket. Men upplever du att du gjorde någon typ av revolt eller rebellion mot normen som gjorde att du blev musiker? Eller hur kan man... Nej, det är väl jag tror alla människor har ett visst uttrycksbehov bara med en del mer eller mindre, och att man hittar det som medel. Ibland kan man undra om det är tillfälligheter, det är det väl inte bara, men man har väl lite grann inom familjen tidigare och sådär. Så att, hur menar du? Ja, min pappa var inom politiken, alltså inte partipolitiskt men stadskansliet och sådär, och det har diskuterats mycket hemma, och på något sätt så mycket fylls ju på i tratten, och så på något sätt vill man försöker ha en förhoppning på att man ska komma fram till någonting som kanske är bra. Och man har ju inte alltid svaren, utan man får ju gå på det som man själv frågasätter, som berör en på något sätt. Det är väl egentligen tråden till att man börjar med en låt. Eller, svårt att säga vad det är för. Men jag har ju väl lite svårt för att bara, nu ska jag skriva en låt liksom. Utan det blir sånt som kommer helt enkelt. Det måste finnas någonting som du reagerar känslomässigt på som gör att det blir en output liksom. Ja, helt riktigt. Så är det. Det är fröt i alla fall. Så, alltså, det går ganska fort liksom att få liksom, to the end, start to end, liksom, det har man i huvudet ganska fort, ungefär idén. Men sen allt runt omkring och få ihop det sen, det tar ju väldigt lång tid. Och jag vill att det ska bli väldigt bra helt enkelt. Apropå AI, för du satt ju och höll på att översätta din språk, eller ditt senaste musikstycke till engelska. Tog lite tid. Det gjorde det. Är du klar nu? Ja, jag är klar. Jag har spelat in det också. Och om man då kommer in... Jag tänker på AI. Ja, AI visst. Det var ju fantastiskt liksom. Använder du AI någonting i den processen? Ja, det gör jag. Eller gjorde jag. Men det var ju liksom huvudstycket. Det var ju ungefär översatt som jag tror någon... Din tolkning, vissa ord, det blev ju styltigt. Va? Så man fick ju fixa till det rätt mycket. Men om man nu tänker på AI och sådär, och framtiden med AI, och jag tror att... Men ingen kan ju säga vad den betydelsen riktigt kommer bli, och det är väl det som folk känner sig främmande för idag, och att lagstiftningen helt enkelt ligger efter då, med tanke på också det som hände i Silicon Valley eller någonstans där med det var väl lite uppror där kring etiska, hur det ska förhålla sig framöver, och det har ju skrivits på listor och uppror på att bromsa det kanske tills man har lagstiftningarna på plats, vilket jag tror är jätteviktigt, verkligen. Annars tror jag, alltså det är ju som med AI,
och det är ju främmande för människor och är ju fantastiskt. Och vad det ska ta vägen om vi tittar i musiken, att man... Jag tror att det kommer att bli ungefär... Det var ju när de här fantastiska studieprogrammen och allting kom. På något sätt, jag brukade kalla det för... Folk som skällde, idag behöver man inte kunna spela, bla bla bla. Men på något sätt så måste man ju ha en väldig feeling fortfarande där, liksom, vad det är man håller på med. De skickligaste bakom rattarna är väl någon form av konstnär eller professionalism i yrkesrollen. Absolut, säger jag. Va? Så att det där är... Att se det på det sättet, det är fel. Man ska ha respekt för, och det har jag, för hela utvecklingen och allt som händer där. Men... Och jag tror att de som är skickligast på det, eller det är min förhoppning då, om vi återgår till en hoppfull värld, då, att det blir de som kan hantera det som ett hjälpmedel och sen så göra någonting utav, filtrera genom sin egen human area i någon form av känslor då, som människan ändå har, som inte en AI kan ha. Så att Nej. Jag tänker liksom som kreatör, jag menar, har du viljan att skapa någonting så är det ju ett extremt kraftfullt verktyg. Ja. Och om det var så att liksom, nivån för ingångstalang kanske som man behövt för att ge sig in i vissa kreativa yrken, den sänks ju i och med att du får assistans av verktygen nu. Sen kanske du inte kan, som du håller på med översättningen, klicka på översätt och sen skjuta ut den direkt, utan du kanske behöver ha det mer som ett bollplank eller som en assistent. Ja, just det. Så kan man säga. Så det är så det funkar idag. Ja, och de som gör det bäst, och det är väl de som förhoppningsvis kommer att lyckas. Eller så att kreatören kommer ju finnas bakom det hela, den mänskliga hjärnan, och det är ingen klyscha, liksom, den går ju inte att byta. Men det går att komma nära den, och frågan är vad den istället, man kanske ska fokusera på vad den kan påverka människan. Nu är det så mycket vad gör AI liksom, men vad kommer AI i sin tur bolla tillbaka, va? Och vad kommer ut utav det? Det är väl snarare där man ska börja fundera på framtiden, hur människor ska förhålla sig. Jag har en kompis som nämnde för ett tag sedan, jag tänkte jag går in i en fotoaffär och så pratar de med en robot och ställer frågor, liksom, så får du hjälpa det. Vad häftigt, behöver ingen stå i butiken. Ja, men vänta ett tag, liksom, det kan ju verka vara väldigt, väldigt bra, men jag menar, och det kan det ju bli. Det är ingen som vet hur det kommer funka. Vissa kan säga att den kanske blir till och med överlägsen människans frågor, men som det ser ut idag, det har säkert du också råkat ut för, man frågar någonting så får man en jävla goddag-yxskaft. Ja, men det är liksom, vi är ju på någon väldigt early stage i en konsumentvänlig AI. Absolut. Så jag tänker liksom allting som vi intellektuellt kan göra kan ju en AI teoretiskt sett göra 1000 gånger bättre inom ett par år. Däremot den mänskliga aspekten, liksom, det finns ju såna här liksom AI-artister. Det är inte så stort här, men typ Japan, Korea tror jag. Finns det ju liksom som, ja, men i princip så är det väl, jag tror inte det var AI-röster där, utan det var väl mer någon annan som sjöng bakom kulisserna, och så hade de en 3D-avatar som var själva liksom Taylor Swiften, om man så vill. För du behöver ju ändå någon typ av personlighet som man kan koppla till som människa. Jo, just det. Personligheten kommer att ligga inom AI-tekniken, så skulle man kunna säga. Liksom. Och vara duktig på det och skapa det och alltihopa, vad det tar vägen. Och oavsett vad man tycker om det så är vi ju i den världen. Det är vi ju redan nu egentligen. Och jag tror på att försöka i alla fall att vara öppensinnig för det, men samtidigt så tror jag att det är väldigt viktigt att den enskilda individen, och det där kan man ju komma in på överhuvudtaget, tycker jag, liksom, vilket tycker jag diskuteras alldeles för lite idag. Hur ska vi vara och bete oss mot varandra? Vad ska vi ha för samhälle framöver i denna individualism som växer fram? Alltså det är så väldigt lätt att glömma det. Och vad kommer det få för följder? Jag tycker att Squid Game-serien är helt fantastisk. Alltså för han går ju verkligen ut till ytterligheten, och jag vet inte hur länge sedan han skrev det där. Alltså. Men där är vi ju nästan idag också, vad jag fattar som de säger, att 100 personer äger mer än resten av världen. Alltså det är ju en livsfarlig värld egentligen. Och pengar och makt korrumperar, så hur korrupta är de? Ja, jag visst. Även om de inte är korrupta på pappret, så jag menar i sinnet då? Ja, och jag tror att till exempel att på sätt och vis att
att det är de som sätter, om Trump skulle komma tillbaka, med att gå in på det, men till amerikanska valet, om man tycker det är bra eller dåligt, men det är nog deras förtjänst att han hamnar där i så fall i slutändan. För det finns så enorma krafter i den där världen med pengar och satellituppskjutningar, NASAs ekonomi och alla de här miljardärerna som håller på med rymden och satelliter och alltihopa. Det där är också en otäck värld. Så ibland tycker jag att... Men apropå optimism, är det Elon Musk att åka till Mars du tänker på där? Ja, eller överhuvudtaget att i AI ligger ju rymden egentligen. Vi ser det ju här nere. Men vi glömmer bort den biten. Om man tittar på det, jag tror att det är 4 eller 5 ringar, jag kan inte det här på mina 5 fingrar. Men ringar som går runt jorden där de här Orbi och de olika satelliterna har, och det är väl Musk och olika länder har. Va? Och då slåss man om utrymmet där uppe. Och det är ju redan så idag. Man har ingen lagstiftning riktigt i rymden heller. Va? Och jag vet inte om det skickas ut tusentals i månad satelliter alltså. Och det börjar bli tjockt där uppe. Och bara det får mig att tänka på, vad är de ute efter med alla dessa satelliter? Vad kan de som inte jag vet? Det var så jag tänkte när jag såg det. Och det är väl också en sak som... Det är väl, jag vet inte, IAEA eller vad det kallas för, den här rymdorganisationen som har en viss reglering där uppe. Men just rymd, det till, vad heter det, atmosfären, stratosfären, jag kan inte de här orden, men de här där det händer, där lagutrymmet är lite olika helt enkelt. Och det där luften är fri. Ja, det är otroligt viktigt. De har ju ett mål med alla. Vad gör alla de här? Och vem har egentligen koll på det? Och hur mycket förstår den enskilda individen av det? Och finns det en debatt om det överhuvudtaget? Den kan väl jag, i alla fall om man tittar på Dagens Nyheters program och överhuvudtaget så här. Vem tar tag i frågorna liksom och ser till att... För att om det bara är de ekonomiska krafterna som driver allting så ja, eller så är det så det ska fungera, men det kan finnas stora risker med det, tror jag. Alltså. Men om vi kikar på, liksom, apropå nationer och gränser och sånt, så har ju historiskt sett det funnits mindre samhällen som har blivit större. Och så har det ju funkat i egentligen alla typer av system, som religioner och företag. Det börjar med små liksom grassroots movements och så vidare. Och den kompletta globaliseringen är väl på något sätt någon typ av utopi där vi inte har kanske nationsgränser. Nej. Men nu är det ju så att ingen äger rymden, så att det är ju så att säga oclaimat territory på något sätt. Ja. Och det är väl därför Elon vill till Mars och sätta sin flagga där också först. Ja, säkert det syftet och PR-syftet för hela, och köpet av Twitter och makten inom de sociala medierna och alltihopa. Och det var säkert ett överpris, men han hade tankar runt omkring det som var mycket större än vad man ens kan tänka sig säkert. Va? Och vem liksom håller i det här? Och när man dessutom får, när de sen dessutom sitter på den ekonomiska makten som man det kan man ju se lite grann vad som hände där. Silicon Valley där med AI. Då, vad jag förstod så köpte man väl bort de här kvinnorna som protesterade alltihopa. Sätta tillbaka chefen där som var med AI. Och så man får sin vilja igenom. Det är väl ett rätt slående exempel. Som alltså när jag ser en sån där grej på tv tänker i alla fall om jag har rätt eller fel. Det vet jag inte. Man ställer en massa frågor. Man har inte tänker du på OpenAI? Ja, karusellen där, när han fick sparken och kom tillbaka veckan efter. Ja, och för mig var det, jag kan ju ha fel, men det var ju Money Talks liksom, som på något sätt placerade tillbaka för att ha motorvägen bredare i alla fall för AI. Och bra eller dåligt, jag vet inte vem vet egentligen, men att det måste fram en lagstiftning, och vem bär i frågorna när vi har en sån polariserad värld. Det är mycket som hamnar emellan när det blir så, den där polariserade världen. Att ingen vill ta tag i ansvaret på något sätt för att man förlorar röster. Eller det blir rörigt. Och det är väl egentligen lite grann hur mycket ska politiskt skapa det samhället vi har. Hur mycket har eget ansvar, skola. Hur förhåller sig allting runt omkring? Vi lever ju i någon typ av samhälle som är liksom en politisk soppa av liksom ekonomiska incitament, om man så vill.
Och då blir ju kommersialismen, liksom, alltså, individualismen blir ju en konsekvens av liksom, egentligen marknadsföring mot en konsument. Vilket också man ser nu statistiskt påverkar barnafödseln, för att folk vill förverkliga sig själva och liksom, resa och bo och ha kul snarare än att föda upp barn. För att det är, både du och jag har ju familjer, du har ju kommit längre, kan glida in på det sen. Men jag menar, det är ju ett tufft jobb att ta hand om barn och familj. Ja, det tar tid och det är krävande, ska vara det också. Absolut, och i ett samhälle där allting säljs in för att vara enkelt, så är ju inte det 100% kompatibelt med individens frihet, om man så vill. Nej, och kanske inte krafter heller. Va? Man tar koll på folks initiativförmåga och till slut finns det ingen fritid kvar och det blir mycket frustration, tror jag. Och så där. Och den enskilda individens ansvar gentemot... Det är så många som vill... Alltså ska du gå till läkaren nu, då skickar de ut ett formulär och ska fylla in tidigare. Då tänk dig en trebarnsmamma som ska iväg med barnen till dagis, eller en pappa. Och sen, visst fasen det där formuläret också. Vilket, man kan tycka att det är bra att de gör före, men ibland kan det ju kanske vara bra att man kommer till läkaren, man känner lite så här, omhändertagandet lite grann. Börjar ju försvinna. Jag kan komma in där med stafettlekare till exempel. En läkare som berättade för mig att det bygger mycket nu på att vem som helst ska kunna sätta på datorn och se en journal framför sig och se tidigare exakt vad den andra har gjort. Va? Men inom viss sjukvård så blir det väldigt konstigt. Och det sitter väl då management och naturligtvis organiserar upp det här och gör det så effektivt. Och tanken kan många gånger vara god. Va? Men hur fungerar det sen för den enskilda individen? Och vem är det egentligen bra för? Det kanske är bra att de kommer in till läkaren och får en halvtimmes pratstund om sitt liv och vad de helt enkelt undrar över. Och än att man har fyllt i ett papper och så går man igenom pappret och så skriver man ut mediciner därefter och sen så är det tack och hej. Liksom. För det är väl lite det man är på väg. Samtidigt som vad ska liksom skattekapitalet räcka till och inte? Det är mycket man kan diskutera. Och vad ska saker och ting få kosta egentligen? Ja, man kan jiddra mycket om skatter och gnälla på skattetryck eller tycka att det ska användas på ett bättre sätt. Och det är många som gör. Jag som entreprenör kan ju tycka att men det kostar väldigt mycket, det mesta man gör. Hade jag drivit verksamhet i ett annat land så hade jag säkert kunnat anställa fler människor. För att det hade varit billigare. Och apropå just läkare, och liksom, idag så är det ju precis som du säger, man får någon remiss och sen så liksom kommer doktorn dit och du har 10 minuter och sen så går han vidare till nästa. Alltså det är väldigt effektiviserat. Och det är ju till stor del på grund av kostnadsmassan för den läkaren, att det finns en viss brist där. Men det är ju där jag tänker optimistiskt på framtiden kring AI. Att när AI kan hjälpa till att göra alla de här managementdelarna, automatisera, precis, då är det ju den här mänskliga faktorn och mänskliga kontakten som egentligen är värdet. Och där tror jag faktiskt att jag ser i alla fall att kanske inte nu men snart så kommer vi få mer tid till personlig interaction. Ja, det är också ett sätt att se. Man ser bakom nästa staket liksom, eller nästa plank liksom, och fördelar. Absolut. Väldigt tveg. Alltså, det är klart om man nämner AI att man ser en fantastisk framtid med hela det kommer att explodera. Och jag tror även att läkemedelsindustrin, när man lär sig förmå hur man är antagligen styrd av hormoner och allting, när man blir snabbt arg eller glad eller ledsen, vad som helst, liksom, att någonstans så händer det någonting i hjärnan liksom, och man är på väg att hitta sammanhangen i alla de där. Och det är också en läskig värld. Det tror jag också kommer att vara närmaste tidens en av revolutionerna i alla fall. Och AI naturligtvis störst säkert. Men allt runt omkring vad som händer, hur man lär sig förstå människor och hur man kan påverka också. Det är väl det också. Det är väl det man är lite rädd för med AI. Hur kommer AI kunna implementera påverkan och värderingar i världen framöver? Och vem har koll på sånt? Kan man ha koll på sånt? Anders Hansen jobbar ju mycket runt omkring sånt där och det är ju jättefina program man gör.
Man kan ju inte ens en gång ha koll på det. Och då kommer man tillbaka till sig själv. Vad ska man förhålla sig till? Och man har ju levt större delen av livet i alla fall. Men de yngre sådär alltså. Hur tänker du? Du som är mera inne i det och verkligen förstår hela den där branschen. Ja, men jag tänker det är samma sak som vi pratar om inom det kreativa yrket. Ja. Att liksom de här, alltså det har ju skett det kan ju du berätta mer, men liksom som det såg ut förr i musikbranschen och hur den har utvecklats. Förut kanske du behövde 10 personer för att göra olika delar av liksom produktion, distribution, post-production, hej och hå. Nu krävs det färre människor för att göra många av de rollerna. Och så ser det ut i de flesta branscherna redan innan AI. Och AI kommer ju göra det ännu mer, att vi lyfter upp mänskligheten, känner jag. I alla fall de som vill göra saker. Sen de som kanske inte har så många idéer, ja men de får vi väl ta hand om på något annat sätt. Men de som vill kreera och inspirera och bygga saker. Det blir enklare att bygga saker. Och det gäller ju både positivt och negativt naturligtvis. Har du en Putin-figur så får ju han också mer makt. Och mer verktyg att skapa saker. Och det är ju där farorna ligger, ser jag. Ja, så det gör jag också. Men och sen så är det ju frågan om när de sitter och utvecklar runt omkring det här. Alltså det är alltid farligt med alltså man skulle kunna ta de här struparna som var jag kommer inte ihåg vad det kan heta där, men som var konstgjorda och det, och att det sker. Man får ju bara hoppas kanske att det inte blir för tokiga saker som händer på vägen liksom, som skevar till det. För innovatörer finns ju alltid, och folk med vilja och ekonomiska krafter är ju enormt starka alltså. Och jag tillhör väl den som tycker att det där är ju svårt att se hur ett samhällsstrukturerat ska se ut och vem som har makten. Men i min värld i alla fall, att som jag tänker i alla fall, så är det ju inte snart speciellt mycket politiker som verkar ha makten längre, utan det är ju de här 100 miljardärerna liksom, som på ett eller annat sätt implementerar världen och sätter agendorna på deras spelplan. Och vad det egentligen får för påverkan. Där, om man nu pratar AI, för att de är ju ändå inom den sektorn. Det är liksom så att, man kan säga lite, jag brukar kalla dem lite grann ettor och nollor. Det finns väl 2 sidor. Av de som går ut handels kan man ju säga. Liksom. Det är de som är de här som blir revisorer, som är med siffernördar, ettor och nollor. Och så de här som är mer entreprenörerna som är ute och startar företag och musikprojekt och hon är med innovatörer på det. Och man behöver ju verkligen varann och samverka. Men just nu så känns det som att 1 och 0-världen, jag tror inte, så känner jag det. Jag tror att alla vi andra, vi har inte en chans just nu. Alltså, för att den där världen, den blir så stark och så svår att komma runt. Och eller rättare sagt så här, den sätter agendan. Och den agendan, det, om vi pratar AI och vad jag ser faran, den ligger där någonstans. Men sen så, precis som du säger, så ser jag fantastiskt man ska fördela. Jag märker, precis som du säger, när man jobbar med musik om dagarna. Det är inte så att man sitter och gör musik med AI, men man använder sig av AI. Till och med, man tänker inte ens på om det här är ju faktiskt AI bakom. Hur fantastiskt det verkligen är. Och så måste man ju se det. Apropå musik och AI, har du testat Suno? Nej, berätta. Suno är ju ett verktyg som man egentligen, precis som ChatGPT, så skriver man en liten prompt, en liten Twitter, och så får man ett musikstycke. Och mina barn gjorde det här häromdagen. Då skrev vi in så här: gör en pampig ballad om en igelkott vid namn Ikott som möter sin största rädsla och uppnår lycka. Och så skrev jag då inom parentes på svenska. Så den lilla korta meningen. Jag tänkte vi kan lyssna på hur det blev, det stycket då. Så får du komma med feedback. I en värld av gräs och blommor springer Ikott fram med mor. I skogen känner han sin rädsla fast han inte vill erkänna det. En dag möter han något oväntat. En stor hund som skrämmer bort
den som lyssnar på det, om den blir lycklig, vad är felet egentligen? Nej, men alltså den har ju... den mot vägen lite liksom. Ja, men den har ju liksom, apropå... Liksom, den har... Berätta du. Ja, men det är ju sjukt. Inte musiker. Nej, men jag har ju nördat runt i... Alltså jag är ju med datanörd, så jag har ju lekt runt med Rebirth och massa olika liksom, musikskaparsystem och midi och hej och genom åren, men för skojs skull. Så att som ett verktyg för skojs skull som hobbyman är det ju fantastiskt. Och för barnen att, de skapar en storytelling. Så att i princip så gör den ju det då att den tar ju fram flera lager. Den tar ju fram texten baserat på någonting. Tar fram en storytelling. Sen strukturerar... Där var ju du kreatören, eftersom du la ju upp en rätt fin story tycker jag. Ja, men det var ju också bara en mening. Ja, absolut. Men den var ju ändå rätt påfundig av dig, liksom, tycker jag ändå. Ja, men absolut. Det var ju någon typ av, alltså man vill ju ha någon typ av agenda. Liksom, jag menar det. Ja, men sen så tar den ju fram både då en text och så liksom refräng och brygga och vers och att det liksom... Men det och sen krämer den på musiken på slutet liksom. Och då kommer det bli den som är bäst på att skriva den där grejen och hitta vad AI kan göra och ha en känsla för vilket utav AI som AI levererar som jag sen i sin tur ska leverera. På något sätt det är där de framgångsrika kommer att hamna. Men de som håller på med AI-musik, alltså ska jag säga det, alltså det kommer inte ta över allting. Det tror jag inte på något sätt. Men det kommer att finnas i jättemånga sammanhang. Det kommer bli otroligt stort. Ja, men jag tänker på musikbranschen som helhet. Liksom. Om man kikar, du har sett den här Oh Brother, Where Art Thou? Liksom. Och på den tiden, då var det ju liksom innan radion, om man så vill. Så var det ju, folk spelade lokalt och uppträdde och använde varandras låtar och så vidare. Och då var det ju en viss typ av musikindustri. Sen kom man på att man kan spela in och skicka ut brett. Och då skapades ju liksom artisten och skivbolagen på något sätt. Ja. Och sen så växte de och sen så kom internet och så blev det kaos och sen kom MP3 och så kom Spotify. Och nu kommer det då, och redan nu så är det ju så att de flesta artisterna tjänar inte så mycket pengar utan det är ju på liveframträdanden där de kan casha in. Och det är inte alla som kan dra så mycket publik. Så att... Nej, men exakt. Utan det är kämpa, även stora band liksom får ju kämpa och turnera för att dra in flis. Liksom. Men jag bara tänkte på den naturliga utvecklingen här. Liksom. För AI blir ju liksom ytterligare en spik i kistan för skivbolagen på ett sätt. Fast det kan ju också öppna fönstret till något annat som kanske är mer i linje med... Och det är det jag menar. Det blir likadant. De som är bäst då, de skivbolagen, vilken roll de nu kommer ha i framtiden. Jag tror att de ligger ju riset till. Ja, det har de gjort länge. Så att, och det finns ju mycket fördelar med det. För förr kunde de ju bara ha jag vet inte hur många, om det fanns något 100-tal värstingstudion i världen då, kanske på 80-talet. Men de hade ju nästan monopol för det. Alltså, de kunde ju göra produktioner som inga andra kunde. Och så hade de ju de bästa producenterna och liknande. Och ljudbilder och alltihopa. Och kostade skjortan att hyra. Och det var ju, men nu kan de ju sitta hemma. En studio som Polarstudion till exempel, som byggdes där vid Kungsbron. Där kan man ju bara tänka sig vad den kostade. Jag menar, idag kan du ju sitta med och få nästan samma ljudbild in i en garderob hemma nästan. Liksom, och utan kristallkronor och grejer och plocka fram värre grejer än det från rätt simpla program och lite tryck i datorerna och lite fysisk utrustning naturligtvis, men dock alltså, det är ju rätt. Nej, men jag tänker på alltså det här är ju liksom väldigt, väldigt tidigt. Den här tjänsten har ju bara funnits, jag vet inte hur länge, men liksom mindre än ett år i alla fall. Ja, jättekul att du spelar upp det. Alltså. Ja, men det är du visar ju något i sist också. Jag har fortfarande de där bilderna i huvudet och jag berättar ju för folk. Liksom. Ja, exakt. Ja, men det är ju storytelling, liksom, fast också individanpassat och personifierat. För det här är ju mina barns gosedjur som det blir en skräddarsydd story av. Och på samma sätt som Astrid Lindgren berättade stories för sina barn baserat på egentligen sin barndom och sina livserfarenheter. Så hon skräddarsydde ju till sina barn enligt storyn i alla fall. Ja, också. Sen råkade ju det bli liksom så pass bra då att det funkade brett. Och hon kunde kapitalisera på det. Ja, väldigt bra fantasi. Liksom. Absolut. Men jag menar, den nivån av storytelling, vi är inte långt ifrån att AI gör det. Nej. Och det som är intressant är också att det är inte bara den här låten, utan jag fick ju 2 låtar.
när jag tryckte på knappen. Och som tog mindre än 30 sekunder. Ja, du kan väl ställa in språk och allting. Absolut. Och den svenska är fortfarande lite knackig. Men jag kan ju få ut 100 varianter apropå vem gör prompten bäst. Ja, jag vet. Prompten behöver inte vara så avancerad heller. Nej, jag såg det faktiskt senast bara för någon vecka sedan. För vi håller på med affischbilder och det var en bild på mig. Så en kille som sa, vilka får låna den där liksom. Och så redigerade han, så sa han, om du skulle se ut som en palestinier liksom alltså bytte mig som gitarrist och sittande i en stol till att vara en palestinier. Och då ritar en penna. Alltså för mig är det verkligen science fiction. För jag är inte så bra på sånt här. Men jag är naturligtvis intresserad. Måste man ju vara. Så kom det fram ganska bra grejer. Alltså. Såg rätt speciellt ut. Alltså. Det är ju... Och det är klart att... Och så kan man ju säga många jobb då... Tråkiga jobb kanske försvinner och sånt där. Jag menar när hela industrivärlden och när den robotiserade, det var ju där var det säkert oftast monotona jobb och sånt där som försvann och sånt. Men och jag vet inte hur man ser på det idag. Vad jobben ska växa fram, men det blir väl andra sektorer får man hoppas på. Vad tror du? Vad kommer arbetstillfällena? Ja, det är ju det här som de lärda tvistar om just nu på något sätt. För att jag menar, men samtidigt det jackar ju lite in i det här som du säger också, den korrupta världsbild vi sitter i idag, där det är 100 pers eller vad det nu är, som äger liksom 90% av kapitalet globalt, som sitter på den nivån av makt. Och man blir ju lite, jag är uppvuxen på Lidingö som moderat, men man blir ju lite vänstervriden när man tänker på framtiden. Det kanske inte alla gillar, men så... Nej, men så är det ju. Man måste ju börja fundera på vad det kommer att göra. Ja, för att det är ju inte hållbart att vissa har liksom 100 miljarder på kontot och vissa dör av fattigdom. Det är ju inte hållbart. Nej. Och det är inte bra för någon. Det är inte bra för dem där uppe heller. För att då måste de ha sina egna säkerhetsvakter och gated communities och hej och hå liksom. Så att intressant. Ja, just det. Det är du inne på nu, det funderar jag mycket på. Undrar om kapitalströmmarna ska bli framöver också mellan tredje världen, Asien och man tittar sist här nu på till exempel där de skulle starta ett nytt parti och fientliga mot EU. Och jag kan bara tänka så här, jag tycker ju att det är fint att säga att hela världen kan hålla ihop, men vi i Europa liksom, att splittra det just nu borde ju inte finnas sämre lego än just nu och göra det när vi verkligen behöver. När vi har en som börjar fråga, världens mäktigaste president eventuellt kan bli börjar frågasätta NATOs funktioner. Det är dags att folk börjar vakna till liksom och fundera. Och det är väl det sista vi ska göra då, så är det väl att splittra EU. Jag menar, vi måste ju... Ja, det gynnar ju bara Putin. Alltså, ja. Och Kina. Ja. Och USA. Ja. Så att de vill väl det kanske delvis. Ja visst, då lyckas ju de med att splittra det också. Och det är naturligtvis de här herrarna inte så mycket emot heller. Va? För att ju lättare de har att manövrera i världen ser de fördelar i. Även om de inte direkt kanske har det på agenda. Men det kan bli följderna i alla fall. Just den här splittringen utav saker och ting. Och samtidigt som där grubblar jag på ibland. Ja, det är ju våra västerländska värderingar och det. Så vem säger att det är bäst? Men då landar man ju det. Någonstans måste man ju förhålla sig. Och jag tycker väl ändå att de flesta av de värderingarna grundar där någonstans. Och då förhåller jag mig till det. Liksom. Och då måste man ju ändå bestämma sig vad man tror på. Då. Att splittra då de värderingarna i Europa, om folk tänker på det, de som till exempel engelsmännen med sitt Brexit och de här nu som ska försöka splittra, gå in och, när de krafterna, man kan säga ultrakonservativa krafterna ska försöka splittra EU. Liksom. I min värld är det är dumheter. Jag tror att de biter sig själv i svansen. Liksom. Förstår de hur hela egentligen hänger ihop? Hur tänker du kring såna grejer? Liksom? Ja, men jag tänker liksom, alltså, jag börjar se världen mer och mer som olika former av system. Ja, det är riktigt. Att liksom, alltså, jag tror att det är en del byggd i vårt DNA eller i evolutionen eller i livet eller i mänskligheten att bygga olika system för att det är så vi har överlevt. Ja.
Företag är en typ av system. Företag konkurrerar med varann. Man vill liksom kasta skit på någon annan för att växa själv. Liksom. Och sen finns det lagar och regler gällande monopol och liksom konkurrens och hej och hå. För att ha lite koll på det. Som kan man gå förbi om man är tillräckligt stor, vilket är ju trist. Samma med religion, samma med stater, nationer. Så att jag menar, inom ett visst system så bör ju alla tänka att vi bör bygga ett stabilt system. Tänkte till exempel på när kyrkan byggde upp sitt system baserat på Bibeln. Här är en bok som uppenbarligen engagerar. Regelverket inspirerar. Ett regelverk, okej, bra. Hur bygger vi upp en toppstyrd organisation? Jo, vi utbildar präster, skickar ut dem. Har kyrkor där folk går till en gång i veckan för att linjera, liksom, så att alla är linjerade inom det systemet. Så då har man lyckats bygga en större stam. Liksom, det är en utveckling av en civilisation, kan man väl säga. Tycker och när vi tittar på liksom splittring och desinformation, vilket liksom är en helt intressant fråga med tanke på globaliseringen och data och kommunikation som sprids i liksom en helt annan takt än jag misstänker när du var ung. Så är det. och det finns ju för- och nackdelar, för att vi kan ju se hur andra har det. Så att de som lever i tredje världen exempelvis, de kan ju se hur rika länder har det. Ja, vilket gör att de får också en förståelse för att världen är inte liksom konstant, eller liksom, jag behöver inte födas och dö på det här sättet, utan jag kan utvecklas. Får jag gå med och fråga dig en sak där som jag grubblar mycket på? Som jag kan känna en skuld i. Alltså, jag tycker så här att, och det är lite grann med flyktingströmmar och sånt där, men på något sätt vi går 100 år tillbaka som livslängd är ju inte riktigt så, men en epok kan man ju säga då. Om man tittar då på ändå hur historiskt sett hur vi har utplånat många av de här länderna på deras rikedomar i form av gruvor och imperialismen kan man imperialismens hela värld liksom, och gjort och splittrat dem och försvagat dem, kanske inte just med den agendan med flit, men det var ju onekligen så, det tror jag. Vi har en historia och den är ju rätt svart på många sätt och sånt där. Och sen när de här länderna nu då växer fram och får problem med många av de här länderna, jag tycker att jag känner ett ansvar för dem, liksom att försöka få dem på banan, eller få det så att det blir demokratier och alltihopa. Det finns ju krafter säkert som jobbar för det, men om man då också tittar på flyktingströmmar som rör sig över världen, är det rätt att bygga stora läger och grejer och stoppa folk och sånt där? Jag menar, det är ju de som på sätt och vis har gjort oss rika. Man kan ta en liknelse med som John Lennon kom åkande i sin Rolls Royce med någon producent i alla fall, sa producenten att fansen sprang och bankade på bilen. Du får stanna till och se åt dem att sluta banka. Nej, men det är ju de som har betalt den. Alltså, liten liknelse då, men det känns, jag känner i alla fall ett sånt ansvar. Gör du det överhuvudtaget? Behöver man göra det? Alltså det är väl den eviga politiska frågan lite grann. Liksom. Och apropå individualismen, ser man till sig själv, bygger en mur runt och säkrar sina rikedomar, eller bjuder man in liksom kreti och pleti och delar på sina rikedomar? Har man en kapitalskuld, kan man säga, eller har man en mänsklig kapitalskuld i det här? Låt säga att men jag tänker liksom, den känslan som du känner där. Ja. Jag tänker mig att liksom i ett evolutionärt perspektiv, då bor man i en stam med 100-200 liksom apmänniskor. Ja. och då är det väl naturligtvis så, men här har vi en av våra släktingar som har brutit benet eller som mår dåligt eller så, men då tar vi hand om den personen. Ja. Och det är ju liksom, så är vi ju evolutionärt byggda. Ja. Så att det är ju inte onormalt. Men samtidigt är det ju så, helt plötsligt, nu stötte vi på en annan apstam eller jägarsamlarestam med 200 personer som har det riktigt jävla bedrövligt. Och vi sitter här med våra äpplen. Ska vi dela med oss av våra äpplen till dem eller inte? För då blir det ju en annan femma. Och det är väl lite där, apropå globaliseringen, som jag känner att det har blivit liksom, för vi tar ju in hela världen hela tiden. För 100 år sedan gjorde vi inte det. Då kunde man vara lite skygglappar på och liksom, vi byggde den svenska modellen på att vi betalar in skatt och så får vi pension för att det är vi tar hand om de som kommer före och efter. Och nu lever vi i en värld där folk flyttar hej vilt och de strukturerna funkar inte riktigt lika enkelt där. Nej. Så att
Jag har ingen lösning på det problemet. Nej, jag tänker inte just lösningen, utan jag tänker liksom, har vi i västvärlden en kapitalskuld mot dem, eller en mänsklig kapitalskuld kan man säga också, mot att hjälpa dem mer i större utsträckning. Hur ska man förhålla sig till det där? Alltså, som imperialist och västerlänning tänker jag, där man ändå ser de stora orättvisorna. Det kan man inte blunda för på något sätt, och problematiker sådär. Ja, men det är också den här gamla Star Trek-frågan. Om man stöter på en civilisation som inte är liksom där vi är, ska man interagera med dem och hjälpa dem, eller ska man bara låta dem reda ut det där själva lite grann också, tills de kommer ikapp? Sen är det ju så, liksom hela Afrika, liksom, hur det har delats upp av liksom europeiska länder i princip ju. Vilket har gjort att alla de här stammarna och klanerna håller på och jiddrar och bråkar, och det liksom har skapat massa korruption. Ja, det är klart att vi här uppe i Sverige, jag vet inte hur skyldiga vi är, men som vita män som sitter här och filosoferar, kan vi ju säga det på någon nivå kanske. Men jag tycker inte vi ska känna skam över det. Men däremot om vi tittar framåt, och specifikt med AI, så tror jag att det finns stora möjligheter om vi börjar kika mer på att vara hjälpsamma, som du är inne på också, mot hela mänskligheten. För att jag tror att AI kommer ta oss in i en värld, och det är det, om man lyssnar på intervjuer med de som sitter högt upp i de här AI-bolagen också, att vi, som Elon Musk exempelvis, som jag såg en intervju med förra veckan, att vi rör oss mot en värld potentiellt med överflöd, istället för en scarcity model, eller vad säger man, att det finns en begränsade tillgångar. Vi kommer kunna lösa det problemet. Bara minst som vi pratar om kreationer och musik och så vidare. Jag menar, anledningen till att skivbolagen blev stora, det var för att man spelade in en låt, man hade en artist, man sålde det som ett paket. Och de flesta kunde inte göra det. Spela in den typen av musik, för det krävde så pass mycket kapital. I framtiden och här och nu, framtiden har inte hunnit ikapp lite grann när det kommer till strukturer, så är det ju mer, men vem som helst kan göra en lika bra produktion själv. Och det är klart att de som kapitaliserar på att sälja den produkten får panik. Men för individer så är det positivt. Men frågan är hur man distribuerar liksom det kapitalet då, som går förlorat, om man så vill. Om det besvarar din fråga, jag vet inte. Jo, lite grann. Jag lyssnade på en intressant podd med den avgående vdn på vad fan heter de? Stability AI, som är en open source variant, som de gör bilder och allt möjligt sånt där, coola grejer. Och hans projekt nu är ju mer att bidra till att sprida AI till tredje världen och till fattiga människor. För att han ser att det finns så mycket potential här, apropå att hjälpa dem att komma upp till en annan nivå. Och det är väl lite så om man tittar på entreprenörskapet och företag, så att liksom, företag som också kan vara med på tåget och liksom lyfta upp personalen till, men okej, du behöver inte sitta här och göra liksom det här skitgörat är fel ord, men liksom, men det här monotona, tråkiga, liksom automatiskt, som man kan automatisera ganska enkelt. Kan lyfta upp dem till att bli mer kreativa och mer liksom styrande personer. Och få mer inflytande. Ja, exakt. Ja. Inflytande behöver det inte vara, men bara att du kan... inflytande, men att de breddar sig. Man kan bli mer senior snabbare på något sätt, om man så vill. För att du har egna liksom, agenter. Mindset blir större. Liksom. Ja, jag tycker det. Det är mer fokus kanske på att lösa problemet än själva liksom, utförandet av arbetsuppgiften i sig. För det kommer en AI-agent kunna göra mycket bättre. Ja, och i många fall gör redan. Ja, men undrar, vad tror du då? Att arbetstillfällena kommer dyka upp någonstans? Vad liksom kommer vara de mest drivande där i sysselsättningsfrågor framöver? Vilka sektorer liksom? Ja, det får man ju se. Men jag tänker generellt sett i alla branscher, de jag pratar med gällande AI, så handlar det väl liksom om att lyfta upp så att så många som möjligt får möjligheten att lära sig och använda de här verktygen. För att då liksom, återigen, då kan du ju 10x, 100x din output. Och samtidigt utveckla dig själv. För att du behöver inte sitta där nere och göra grejerna specifikt, utan du kontrollerar, du styr både input och sen testar och kvalitetssäkrar output. Hur förhåller sig skolorna idag? Har du någon koll på det vad det gäller AI och tankar med utbildning, och hur om det har blivit någon
om det implementeras någonting där. Jag är inte helt insatt faktiskt. Nej, men det måste ju till. Men liksom hela det här, jag vet inte, hur var du i skolan? Var du en stjärnstudent? Nej, inte stjärnstudent. Medel. Ja. Lite bättre. Precis. Jag tänker mig väl att en AI är på samma sätt som under en viss årskurs så hade man inte miniräknare, över en viss årskurs så har man miniräknare. Ja. När du måste ändå lära dig teorin bakom matematik innan du så att säga, okej, bra, du kan teorin, bra, nu kan du bara använda en kalkylator för att det är problemet. Och sen är det ju mer, hur kom du fram till lösningen som man bedöms på. Och det är väl lite, jag tänker väl att AI blir kanske nästa steg där då, men som sagt, jag är inte insatt i utbildningsvärlden så. Nej. Men det finns ju utbildningar nu som handlar om prompt engineering exempelvis. Ja. Men det känns ju som att alltså det kommer ju ske stora förändringar inom alla. Men då måste jag fråga dig så här. Ja. Man pratar om, Musk har ju också varnat för då att AI är så farligt. Vilka aktörer är det som man, företag, om vi tar ner det på den nivån att tittar, är det några specifika företag i världen idag, typ kinesiska eller någonting annat, UAE kanske eller någon, finns det sådana bolag som man ska vara mer rädd för vad de egentligen, som har större power än andra på något sätt, eller ett monopolistiskt kunskaps power alltså. Finns det sånt idag, tror du? Är det han är rädd för? Man undrar ju när de reagerade på det här, som dels ser pengarna på det. Jag menar, jag hörde de som idag hämtar ut Tesla-bilar, de får 10 minuter över en reception och de har beställt bilen på nätet, liksom, instruktion. Så här är nycklarna, åk. Men åter till frågan då. Finns det vilka strukturer eller är det några företag man ska titta på i världen, tror du? Eller är det nationer är det som ligger i bräschen, om man säger så? Nej, men det är ju liksom i privata sektorn, det är ju de här stora bolagen, det är ju Google, Microsoft. Apple sitter väl och ruvar. De brukar ju inte vara först på bollen, utan brukar komma lite efter, fast med en jävligt konsumentvänlig produkt. Ja. Så att, och i och med att Apple de gör saker jävligt bra. Om jag skulle köpa aktier skulle jag nog köpa mer Apple-aktier. Men you never know, jag ger inga aktietips. Men liksom, sen är det liksom alla nationerna använder ju det här, och det finns ju många open source-modeller, så att de bygger väl egna varianter också, men jag är inte insatt 100% där. Men det är de som regerar. Men det är väl lite där, apropå liksom individualismen och kommersialismen. Alltså, nu byggs ju AI för att ha någon typ av syfte som ska tjäna pengar i många fall. Och framtiden ligger väl egentligen att AI blir någonting som är tillgängligt för alla gratis. Så att min tes är ju att det kommer bli turbulent på många olika sätt. Dels i disruptivt olika branscher, utbildningsväsendet. Jag menar, du behöver inte kunna massa grejer. Det är andra värderingar. Företag kommer en del kommer rusa iväg som fan och en del kommer falla ganska snabbt. Nationer kommer hålla på och jiddra. Men nu använder de ju det, apropå din låt Palestina och Israel, såna här AI-robotar och grejer. Så att den som lever får se. Men det roliga och intressanta är ju att det händer nu medan vi lever. Ja, uppenbarligen. Och därför, det är bara att förhålla sig till det på något sätt. Men, nyfikenhet tror jag är viktigt. Ja, det tror jag också. Och inte vara rädd för, utan försöka se fördelarna. Men det är alltså fortfarande de där stora jättebolagen som är de Kina har då, man pratar så mycket. Där har man inte så mycket insyn, men jag skulle tippa på att de pungar in mycket pengar där också. Exakt. Men alla de här AI-företagen, de bygger ju på, och det var ju snack för 10-15 år sedan, just övervakningssamhället ju. Ja. Det är inte lika mycket snack om det nu. Nej. Men just samlandet av data, du vet Edward Snowden och alla de där grejerna. Kina samlar ju på säkerligen mest data av alla från sina medborgare. Men där är också en sån här norm som jag tycker är rätt speciell. Jag tror jag snackade med brorsan om det för ett tag sedan. Tänk dig bara då vi pratade om Kina, man såg på för 5-6 år sedan, var dokument utifrån eller sånt där. Så såg man ju då att de hade igenkänningskameror, man gick över övergångsställen, man kunde få en prick för att man gick mot röd gubbe och bla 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 och sånt där. Va? Och jag menar, 5 år senare så är man uppe och diskuterar att polisväsendet och rättsväsendet får börja använda civilsamhället för att börja använda sig av den tekniken i Sverige. Alltså. Och jag menar,
för 5 år sedan hade det ju varit helt befängt. Liksom. Och hur det kan förändras och gå så fort alltså. Och det kan vara rätt skrämmande ibland och om folk egentligen tänker till på vad... Alltså det fungerar ju väldigt bra, men låt säga att man skulle få en diktatur om 20-30 år, en militärjunta, militären gör uppror mot regeringen och det tillsätter en militär, kallar för junta då. Och sen som har de här, tillgång till alla de här hjälpmedlen, alltså då, det är ju inte bra för individen, alltså det är ju riktigt läskigt alltså. Så att det gäller ju att tänka till liksom. Samtidigt som vi vill känna oss säkra när vi går på våra gator. Det förstår man ju också liksom. Och övervakning alltså. Kommer ju ofta som en konsekvens av kriminalitet. Ja, det går fort. Av legit kriminalitet. Och vi har ju ändå liksom inte... Alltså vi har ju ett överflöd av det här just nu i Sverige. Ja. Och annars har vi ju varit ganska motståndskraftiga mot att sätta upp kameror i varenda hörn. Men det kommer ju bli värre. Ja, det kommer ju... Och så kommer man skylla på gängkriminaliteten. Och sen är vi för bukt i det, för det känns ju också som en våg. Det går ju upp och ner. Det vet ju du som har varit med. Ja, visst. Ibland är det mycket jidder, ibland inte. Om man bara kikar på 90-talet där och alla skinheads och allt sånt där. Liksom. Men det informationssamhället, det är också rätt kul runt omkring AI. Och du är inne i den branschen och sånt där. Informationssamhället nu då som dyker upp. När ungdomarna tittar inte på de traditionella nyhetskanalerna som har källan mer klart för sig och se till att leverera så lagligt och riktigt som möjligt. Medan andra aktörer då härjar i stort sett pirater, liksom, Hawaii. Liksom. Hur kommer det att påverka alla i framtiden, tror du? Hur gör man kring den problematiken? Alltså? Vad är lösningen där? För det kan ju skapa en riktigt farlig värld. Alltså. Man kan ju skoja utan att säga någonting åt det ena eller andra hållet. Men jag menar, man har en president, jag vet inte om man är våldtäktsdömd eller det är preskriberat, men det har väl varit någonting med sexuellt och skulder, om även om det är skatteskulder, med övervärderade fastigheter och massa mål i rättsliga sammanhang, blir president, medan en kille i Sverige då som i ett parti sover i samma säng och lägger handen över höften liksom, han är rökt för eller inte betala tv-avgiften. Ja, till och med det liksom. Utröstad för. Alltså vilka normer är vi lever och leker med egentligen? Alltså det är rätt läskigt alltså. Men jag tror hela den här cancelkultursbiten där lite grann, för att det är väl det är inne på ett sätt. Det är väl liksom, men kan du stå stark ändå? Och säga så här, jag bryr mig inte. För det är ju det som en Trump-figur gör. Väldigt positivt. Det spelar ingen roll. Det är bara studsa på honom, för han tar inte åt sig det. Nej, och han har som en imaginär rustning liksom, där inget kommer åt han. Nej, och man kan ju inte säga att han kanske har gjort lögnen till sanning, men till en verklighet på något sätt. Men han har gjort det till sanning för sig själv. Ja, exakt. Och hur farligt är inte det egentligen? Som Steve Jobs var, reality distortion field. Eller någonting sånt där. Så han kan liksom, han bestämmer sig för att världen ser ut så här nu. Och det är ju väldigt karismatiskt. Så att det är klart man kan bli lockad av det. Ja, där har det krafter som... Men det var bra. Det har inte jag tänkt så mycket på. Att just det själva... Stålman, om vi pratar om bilder som han gjorde på sig själv. Så att man glorifierar sig själv till en ytterlighet. Så att man... Som Putin ridandes barbröstad på en björn där liksom. Ja, visst. Ja. Hans matcher när han tränade på gymmen. Och det. Han ser inte så jävla vältränad ut heller. Nej, exakt. Alltså, det var ju lite roligt. Ja, att han lever enkelt och hittar dit. Men precis, men det där är ju också rätt speciellt. Alltså. Men om man då tittar på... hur ska vi... Då kommer en intressant fråga. Men är det du som ställer frågor till mig nu? Ja, nu vart det så. Okej, fine. Nej, nej, för fan. Jag tänkte bara... shoot du. Jag tänker bara hur skolan hur ska vi liksom lära... Man föds på BB och så ska man växa upp som en blomma och förhoppningsvis kärleksfull och alltihopa det där. Men då tänker jag ibland så här, vems ansvar mer än föräldrar och liksom hur ska den här lilla blomman nu verkligen bli en blomma som får må bra i sig själv och lukta gott och sprida dofter och vara vacker och leva och kanske föröka sig med andra. Vara kreativ. Kreativ och allt det där. Ja, få utlopp för sina inre men hur ska det kunna bli?
hur ska de kunna, vad får de för hjälp med, eller vad får de för trädgård att växa i liksom? Och vilka är det som har ansvaret för det, tänker jag ofta på. Och det är jättesvårt att ta på det. Det går inte att säga föräldrarna naturligtvis först och främst, men skola och allting. Och jag tror att alla de här värderingarna går parallellt med AI och alltihopa, så kan det bli riktigt bra. Va? Men om du inte gör det, och en hoppfull värld återigen till, och normer, alltså komma tillbaka till det. Det är väl där man kan hoppas på en hoppfull värld. Och jag tror att människan är god i alla fall. Jag tror att man föds god. Nej, men jag tror på en AI-utopi. Ja. Det är min religion, om jag ska vara ärlig. Jag tror på någon form av AI-gud. Ja. Eller att vi kommer komma dit. Vad är en AI-gud? Liksom, Ja, men alltså, människor är ju felaktiga av naturen. Vi har våra känslor, vi har vårt kritiskt tänkande, vi kan korrumperas lätt, vi kan vilseledas lätt. En AI som har potential att vara, dels ha tillgång till all mänsklig och historisk data i realtid, kan fatta bättre beslut, har dessutom inte vissa av våra negativa aspekter och drivkrafter, och kan därmed förhoppningsvis bidra till att linjera människorna bättre med det som är bra för människor än vad vi själva kan göra, i och med att vi nu sitter i ett system där de som har pengar och makt vill sälja saker och på så sätt skapa ett samhälle egentligen som är fokuserat på kommersialism snarare än att vi hjälper varandra. Om vi kommer in på ditt spår där. Ja, med Free Music Project. Liksom. Det har jag grundat på grund av utifrån parallellsamhälle. Liksom. Jag tror att det kommer finnas en guidning som inte... För att jag har väldigt svårt för... Många gillar ju auktoritära, starka ledare. Jag har väldigt svårt för den typen av människor. Ja. Jag tror att många kanske oss som kreativa, liksom, vi tror mer på oss själva. Liksom. Ja, i så fall. Och sen finns det ju alltid folk som vill, vad bra, han har ett enkelt svar på den här komplexa, jobbiga frågeställningen. Bra, jag hänger med den personen. Men den personen är ju aldrig felfri och aldrig helt ren. Även om det är liksom Gandhi eller Moder Teresa eller whatever. Det finns alltid någon mänsklig aspekt där. Så jag tror liksom räddningen i mänskligheten tror jag ligger i en vänlig hand som inte är mänsklig. Någonstans i framtiden. Också ett sätt att se det. Ja, den som lever får se. Mig. Tål att tänka på. Men spännande. Med. Ja, verkligen. Och jag kommer kanske ändra åsikt om en vecka eller två. Så det är inte så heller. Nej, men det är det som är spännande med livet. Man vet inte vad men det känns som att vi är på väg dit. Men vägen dit kommer bli turbulent. För att då är det människor med olika agendor som kommer använda den här typen av kraftfulla verktyg till sin fördel. Ja. Och det är det vi har sett hittills. Men nu har vi en ännu starkare hävstång. Ja, man har ett otroligt starkt hjälpmedel i otroligt många sammanhang. Och man vet ju inte ens vidden av det. Nej. Och det vet ingen. Jag tänkte, om vi lämnar AI lite grann, för det kan man ju alltid nörda ner sig i. Och prata lite grann om, liksom, men du som har varit med. Vad skulle du vilja ge för livsråd till nästa generation? En bra fråga. Om vi tittar både liksom utifrån liksom hälsoaspekt kanske. Du som ändå liksom har varit med, du vet vad som när du har varit på toppen och på botten. Relationer. Ja, man kan ju ta... alltså man ska, tycker jag, vilket är viktigt, att man tittar på frihet för människan. Vilket ett regelverk kan ju vara bra till mycket, men det får inte inskränka på det och vad den enskilda individens ansvar egentligen är. Och att grunda det i någon form av att vara så bra som möjligt. Jag brukar säga till mina barn så här ibland, tänk stort, tänk vara en stor människa. Liksom. Öppna hjärtat och sinnet. Alltså, vad blir bäst många gånger? Och tänk till innan om någon är elak eller oförskämd eller någonting, kan bero på olika saker. Och vad är ditt bästa sätt att agera för det här, för att det ska bli så bra för båda, eller på något sätt nästa steg, att man sin inre resa i sig själv är ju den viktigaste resan man gör i livet, att beakta den
för att fungera i det sociala sammanhanget kommer vara väldigt viktigt. Det har alltid varit viktigt och att värna om det helt enkelt. Vad är en inre resa för dig? Ja, det är att försöka se till hur, vilket man ofta glömmer, hur den andra människan reagerar till exempel i en konfrontation eller någonting. Och att man försöker filtrera intryck och livet genom sitt egna filter då på något sätt. Och faktiskt lägger lite manko och energi på att utvecklas i den. Alltså man kan ju säga så här, det är en skillnad, man kan ta en så här att en bildad människa, en utbildad människa och en bildad människa är ju lite två olika saker, va? Och både och är att eftersträva så att säga. Och i och för sig bilda kan ju vara, men bilda att anstränga sig för att vara den här människan, att man har liksom ett ansvar i ett sammanhang. Det är väl också en grej jag säger ibland, så här, man har ju faktiskt ett ansvar när man föds, så känner jag det i alla fall. Det är väl att infiltrera sitt sammanhang, att kunna, det låter ju vackert och fint, det lyckas man ju inte alltid med det här, men det är ju jätteviktigt att man förstår att det låter så pretentiöst att säga ansvar, men det har man ju faktiskt på att det ska bli så bra som möjligt bara liksom. Och många människor är ju fantastiskt duktiga, men i den stress och press och allt med AI och datorer och att alla ska göra allting själv och tiden krymps för människor, att på något sätt landa ner i det ibland. Det kan ju låta halleluja religiöst, men det är inte så jag menar riktigt, utan det är bara att man verkligen, det måste få ett större utrymme, tycker jag, i media och i allting. Och det är därför jag håller på med Free Music Project. Det är bara mina känslor som jag kanaliserar runt omkring det egentligen. Och vill slå vakt för. Och ibland måste man ju vara satir och provocera och sådär. Men jag hoppas att alla förstår andemeningen med det hela. Och så enkelt kan det vara ibland. Men det är inte så enkelt. Men återigen då, till som goda råd. Och sen om vi då kommer ner till relationer och sådär. Det är ju samma sak där, att delad glädje är ju en dubbel glädje. Och att slå vakt för det. För det är ju, precis som du säger, det är skrämmande när du föds för lite barn. Och jättemycket singlar tyckte jag läste någonstans. Och det, att hitta glädjen i en samhörighet. Och i dagens läge så strävar man ju av någon form av oberoende också. Och vad är det bra det? För det har ju egentligen varit en agenda att vara oberoende. Det har ju massor med fördelar. Men dock liksom, oberoende av varandra. Ja, just det bör man ju kanske inte vara. Det har jag tänkt på ibland. Liksom. För jag själv, man kommer ju på sig själv jätteofta liksom, hur tokigt. Och där man också, som jag var inne på tidigare, gäller normer då. Förhåller sig till några jävla normer som helt, när man tänker till ordentligt, egentligen är att knäppa alltså. Det är ett exempel. Ålderdomliga. Jag vet inte normen, man kan ju ta Israel-Palestina-frågan bara liksom, att det är ungefär som att det går 1000 eller vi säger ett par hundra döda palestinier mot en Israel bara för att det är mer västerländsk kultur och hit och dit. Så ungefär så alltså det är på något sätt som det bara fladdrar förbi allting. Olika människors lika värde som borde vara en grundlig rätt och norm. Men den efterlevs ju liksom inte, utan på något jävla konstigt sätt så ska man bara acceptera det, och hela världen gör det. Och det får mig att bli i alla fall bli upprörd liksom, att det blir så i alla fall. Det är väl ingen som har sagt att vill att det ska vara så eller på något sätt, men det blir så. Och så här som, vilket jag var inne på förut, hur Trump kan liksom leka med lag och alltihopa på något heroiskt sätt, och någon i Sverige så var det samma säng på ett hotellrum för 10 år sedan. Han får lämna politiken liksom. Hur tänker energin i det är jag förundrad över. Och vi kan ta ner det på den nivån att prata energi liksom. Och vad ska man lägga energi på? Man måste ju också producera och vara produktiv och ta hand om barn. Hur mycket tid har man till att tänka och allt sånt där. Men om vi nu
mycket, omfamnar mycket här, men relationer också mycket. Va? Det är ju då att faktiskt att man har ett positivt ansvar att bry sig om varandra mer i sammanhanget och säga med där. Och det är väl Free Music Project, FMP, som jag driver i det projektet på något sätt. Du nämnde ju sist vi talade om din skilsmässa bland annat. Ja. Vad skulle du säga till dig själv för liksom 30 år sedan? Ja, det är ju så. Jag tänker på det ibland och kan sätta mig i en annan båt eller på en annan läktare och titta tillbaka på mig själv i vissa former. För det var ju ganska uppslitande situationer, en del av det där. Och många gånger var det stolt och bra och det har blivit bra till slut. Men jag menar, jag kan ju se vissa sammanhang ibland och uttalanden och situationer och sånt där som jag själv skulle kunna bli förbannad på mig själv på. Liksom. Och det är en självinsikt. Va? Och det är lite ledsamt att det ska behöva vara så, men så är väl ändå livet. Det var väl som Lars Norén, så vad ska man dö för när man har lärt sig kanske någonting av, det finns lika mycket kvar, men vad är meningen med livet på något konstigt sätt? Och den utvecklingen. Men jag tycker att man ska slå vakt om människan i människan och mänskligheten på något sätt. Måste vi nog stanna till lite grann och se. Ja, meningen låter så pretentiöst, men alltså att man på något sätt grundar igen för det är ett högt tempo just nu och det händer så otroligt mycket att vi måste slå vakt om det på något sätt och det kommer ju ner till relationen hemma överallt, att man att se sammanhangen med andra människor på något sätt. Det finns, jag tror att det finns något väldigt fint i det som kan gå lite äventyrat. Inte för alla, men för många. Och åren går väldigt fort och man tänker tillbaka. Vad hände egentligen? Va? Man fastnar i mycket sånt här och med konflikter och saker och ting. Var det mycket konflikter i din relation? Ja, det har det varit från och till. En del har inte varit det och en del har ju varit det. Och jag tycker det är viktigt, jag brukar säga att det var ett sov på saken som mina föräldrar sa till mig. Va? Det är jäkligt bra, va? Man blir provocerad och sådär av känslor och man kanske provocerar själv också för den delen. Så på saken och försök att tänka hur den andra människan har ju sina viljor och perspektiv och alltihop. Att så finns det ofta en framkomlig väg på något sätt. Och det där glöms kanske ofta bort. Man samlar på sig och så kokar man sönder det. Och sen så tror man att gräset är grönare någon annanstans hela tiden på något sätt. Men jag menar, det kommer en vardag där också. Förälskelsen, det är ju liksom en sjukdom nästan. Det är ett underbart helvete som jag brukar säga. Och det kanske är 3 månader. Sen ska det gå över till kärlek. Va? Det är mycket svårare och alltihopa. Det första är ju ett rus liksom. Och det kickas hit och dit. Och det där tror jag också är som kommer att komma med mediciner. Inte just droger, men alltså hur man kommer att kunna styra. Man vet lite mer om jag ska vara fokuserad eller om jag ska kasta pil eller om jag ska springa långt. Eller inte så att man tar ett piller för då. Men alltså var är exakta hormoner och allt som händer. Eller när du säger någonting och jag reagerar. Blir ledsen, glad eller arg. Alltså det där tror jag kommer att vara en enorm revolution framöver med på olika sätt hur man kommer att kunna styra i det. Då. Och det är egentligen lika otäckt det då, om man skulle missbruka det. Men man ser ju redan att, och det tror jag mycket inom psykiatrin, att det kommer mediciner och sånt där. Och där tror jag kommer att hända mycket revolutionerande. Där kanske det finns en hel del jobb att hämta framöver också. Ja, men just om det där så just med AI och data också. Ja. Alla människor är ju olika. Ja. Och ändå så säljs ju liksom en paracetamoltablett. Det är samma milligram som gäller för oavsett om du är en kvinna som väger liksom 40 kilo eller en man som väger 100 kilo. Ja. Oavsett ålder och så vidare. Så att det snackas ju mycket om mer individanpassade behandlingar. Ja, precis. Att man kan få må bättre. Va? För att olika människor har ju olika mycket av hormoner och varför folk reagerar så mycket. Och det är väl det vi ska känna av med varandra bättre. Liksom, och sånt där. Försöka vara förstående att vi inte glömmer bort det. Va? Man kan tänka till när någon har varit knäpp emot eller varför gjorde han så här. Men han mådde väl kanske inte precis så bra just då. Kanske en större acceptans ibland. I vissa fall inte. Men
sätta allting i ett lite större sammanhang på något sätt. Det är väldigt viktigt att göra det. Eftertänksamhet är ett gammalt ord som fanns förr till man använde. Och det är kanske lite för lite av det idag. Har du några konkreta liksom, tips till en person i min ålder eller yngre kanske som har en liten familj? Ja, jag tycker att man har ju en viss mängd energi. Jag brukar säga som så att man får en tanke genom livet som man ska hushålla med. Va? Om man kör på den för fullt och börjar gå på reserven redan vid 35-40 och när reservtanken nästan är slut, då går man in i väggen. Va? Och det tar fruktansvärt mycket energi. Va? Och en skilsmässa och alltihopa, energin och det för barnen. Det. Alltså, funkar man inte ihop så gör man inte känslomässigt eller vad det nu beror på, olika orsaker. Va? Men det är ju inte alltid, alltså, det kommer in en ny vardag och det kanske kommer ett särkullebarn och det finns agender där och hit och dit och alla ska förhålla sig till och alltid tänka stort och kärleksfullt, så brukar det kunna bli rätt bra och kan bli jättebra, men det splittrar mycket och att folk tänker sig nog inte för hur mycket energi det går åt till allt det där. Det tar på krafter runt omkring en individ. Så man inte tänker på, kan tänka så kortsiktigt. Det gäller att sätta hela relationen i ett stort sammanhang och försöka fokusera på mycket positiviteter om man kan hitta det alltså och faktiskt resonera om det och tänka sig för innan man fattar beslutet och framförallt att prata med någon utomstående många gånger tror jag verkligen behövs. Va? Som inte ska sitta med facit för dem, men som kan få de här knutarna och lösa upp. Det är så väldigt lätt att man går och bär och man blir prestiger och man visar attityder och massa sådana konstiga. Jag brukar säga det i mina relationer att attityder och sånt där, det är nästan det värsta jag vet. Det är väl bättre att prata om saker och ting för att det är ganska omoget tycker jag, attityder och sånt. Vad ska det vara bra för? Och det är väldigt lätt att ta till sig själv. Det är ett försvar på något sätt. Jag har nog själv gjort de felen jättemycket. Och sådär, man ska visa att man klarar sig själv och hit och dit. Och lägger för mycket fokus på saker och ting som antagligen inte resultera till något bra. Istället för att lägga ett fokus på någonting som möjligen kan bli bra då i alla fall. Sen om det inte blir det men pratar du liksom parterapi, psykolog? Och med varandra och faktiskt se varandra ordentligt, att man är olika och just det här med när man separerar, vad det ska fram nya boenden, det ska fram ett nytt liv, barnen ska förhålla sig till det och alltihopa, och det är det är mycket större påfrestningar som kommer alltså än vad man tror, så att finns det en uns att rädda äktenskap, sen är det går upp och ner. Och så jag har mycket större respekt för tvåsamhet inom familj än vad jag hade när jag var ung. Alltså. Verkligen. Alltså. Din skilsmässa, har det påverkat dina pojkar på något sätt? Ja, det är klart att det har. Och självklart har det gjort det. Så att, det finns ju alltid saker man hade kunnat gjort annorlunda och med eftertänksamhet och sånt där. Men jag tror att det verkligen är viktigt att vara eftertänksam och hela tiden också vårda, alltså vad står relationen, att man frågar varandra kanske om lite mera djupare saker ibland sådär, än bara vardagsliv. För sen när det börjar komma djupare frågor, när de sen börjar effektera, då vet man inte ens hur man ska hantera dem ens en gång. Och så kanske det spricker av bara den anledningen att man känner inte varandra ordentligt egentligen. Många kanske skulle fundera sig på, känner vi riktigt varandra ordentligt egentligen? Det är väl också ett vanligt scenario att man har varit ihop väldigt länge. Ja, slentrian. Det blir ju så. Men och man lär sig liksom på olika håll också. Då liksom, på något sätt behöver man ju limma ihop. Ja, just det. Men olika inputs från olika håll. Jag menar, en mamma som går hemma då och tar största ansvaret där. Eller kan man pappa också. Va? Jag menar, för det är den världen. Så kommer en framgångsrik inom vad som helst och har den karriären där med inputs därifrån, och så ska man förenas med middagsbordet och prata, så ska barnen komma till tals alltihopa. Va? Och det kan ju bli kaos ibland alltså. Jag tänker liksom just apropå den här personifieringen och den liksom, datan som vi får
Alltså bara när jag växte upp och ännu mer när du växte upp, då fanns det liksom bara ettan, misstänker jag. Och sen kom tvåan. Liksom. Alltså, alla såg samma saker, alla var hyggligt linjerade. Men nu är det ju verkligen så, men jag är intresserad av det här. Och jag tittar på de här grejerna. Jag får information från den här källan. Mina barn, de sitter och kollar på det här, får information från den källan och får en viss typ av uppfostran online ifrån. Också vad som är rätt och fel. Och då är det liksom olika streamers och gamers som kommer och kommenterar och säger olika saker. Och min fru sitter och kollar på de här rösterna. Det är klart att det blir mer splittrat också. Hur kan man hantera det? Eller hur ser du på utvecklingen där? Ja, jag tror att man på något sätt ska försöka resonera som så att alla kan försöka intresseras lite grann av varann helt enkelt. Att man faktiskt ger manken till det. Kan vi inte göra så här att om barnen, vi tar den här stunden till det och då är det barnprogram eller någonting annat eller lässtund och vi diskuterar kring det att man, det verkar tråkigt att börja upp en agenda, men att man ser till att och tänker till, det här är ju den eftertänksamheten att man måste inse att de har den tidrummet och alla får sin plats så att säga. Och få ge uttryck för det och de andra får anstränga sig för att intresseras av varandra helt enkelt. För att alla har ett behov av att synas eller finna sin familj i det läget. För jag tycker som du att jag tycker det är jätteviktigt att barnen tittar, i alla fall när de har kommit upp i åldern, att de ser något nyhetsprogram per dag. För att jag menar, man har en skyldighet i ett sammanhanget att vara påläst om vissa saker och ting. Det säger jag till mina barn i alla fall. Det är ett ansvar att vara människa. För det är ett socialt sammanhang man är. Jag tror, det är min teori som jag försöker efterleva ska jag säga. Jag kan ju inte se att jag är bara född utan någon orsak. Det måste finnas anledning. Och den anledningen, och vissa tror på Gud och sånt där, det är väl att fungera i det här sociala sammanhanget och göra så bra utav det som möjligt. Och om man pratar om Gud, vet inte hur jag ska förhålla mig. För mig är samvetet Gud på något sätt. Liksom. Gör man bra saker, då mår man bättre. Helt enkelt. Det kan ju låta enkelt, men ja. Trots allt i alla fall någon förhållning. Och då är det ju viktigt att alla i familjen på något sätt känner sin plats och förtjänar respekt och finns, och att man beaktar det helt enkelt. Om man känner ett problem i det sådär. Och det är jäkligt lätt att se sina egna intressen, och det gör ju alla. Och människan, utan den drivkraften kommer ju ingenstans heller. Så det är en balansgång hela tiden. Men man lockas ju in hela tiden i de här. Det är ju som alla sociala plattformar som vill att man ska lägga sitt engagemang där. Du har Netflix där nej men det här var inget kul, jag kollar på det där. Alltså, man kan ju välja så mycket som man själv tycker är intressant. Och samla en familj som jag har liksom fru och 3 barn. Och hitta en gemensam punkt som alla tycker är good enough. För mig är det svårt. Det är ett lyxproblem naturligtvis. Ja, det är ett lyxproblem, men det är svårt. Men det är ack så viktigt ändå, va? För det är så här, vetenskapen spricka. Ja, men som ett exempel, vi skulle kolla på, försöka hitta någonting som alla kunde vara med på. Då började vi kolla på den här nya Ronja. och den yngsta tycker det är spännande, för hon har inte sett de gamla. Nej. Och jag och Erika sitter och kollar, vad är det här för jävla teatral parodi på den gamla versionen, som den var inte så pass dålig att de behövde göra en exakt carbon copy på det. Och de stora barnen tycker, vad fan, vi ser väl hellre på liksom något lite mer sofistikerat. Men då får man ju ta sig tid att sitta där ändå på något sätt för att liksom skapa den här gemensamheten. Och det är det som är lite... Det tar ju ansträngning idag på något sätt. Det gör det. Samma som Masked Singer. Sådana här liksom skitprogram. Får man säga det. Men det är så här, om barnen tycker det är kul, det är ju ett barnprogram. Då får man ju bara sitta med. Då får man sitta med. Och gilla läget lite grann. Ja, det är lite så. Men det kan vara lite kul att vad är skolans roll i det här? Alltså att bara ha en kunskapsskola, som det där har ju alltid ordats om, och det kommer nya läroplaner hit och dit och sånt där. Men jag har funderat på det framöver. Är det så jäkla viktigt att kunna pi när man kan liksom få telefonen här? Jag tror att samtidigt så ska man vill inte tillbaka till någon sån här vänsterskola som kanske fanns någon gång i tiden, om man kan kalla det för det. Där liksom bara blev flum och kanske för lite kunskap. Men många sådana teorier, ska jag inte säga, inom vänstern är säkert fantastiska. Alltså det är inte det. Men liksom
det där ordas ju lite grann om åt det ena och andra sidan. Men jag tror att man ska mötas där. Att det måste, den delen av skolan som fanns då kanske man måste beakta mer nu när världen ser annorlunda ut helt enkelt. Va? Hur man ska bete sig mot varandra och faktiskt belysa hur man ska göra det vet jag inte. Men jag tror att skolan måste ju följa med i den här utvecklingen. Det är ack så viktigt, tror jag alltså. Om vi ska lyckas så bra som möjligt med det i alla fall, tror jag. Och vad är deras roll? Vem som nu har svaret på det. Hur tycker du skolan ska förhålla sig sådär? Alltså, skola som en statlig liksom, institution eller kommunal institution, det är ju alltid ganska trögrott. Men jag menar, bättre struktur än kanske en privat aktör kan man väl ändå, liksom, om man ska sammandra det på något sätt. Liksom. Gå lite segare, inte lika agil, men gör sitt jobb hyggligt bra. Liksom. Generellt sett skulle jag säga. Så att det är väl mest, liksom, och det tror jag de redan sitter och försöker hänga med så gott de kan och anpassa läroplanen efter ny teknik. Men min rekommendation är ju precis som jag tänker i vår verksamhet, det är ju att ta upp det på dagordningen och lägga tid till det i schemat. Att AI som ett exempel är ju någonting som, det kommer ju förändra allt. Ja. På alla sätt. Det kommer det. Och det är ju positivt. För att förut så hade vi vissa i en normalklass som var bråkstakar, några som hade någon typ av koncentrationssvårigheter, så är det ju nu. Några som har svårt att uttala R som får gå till talpedagogen och så vidare. Och just den här liksom, individuella anpassningen, det har ju alltid varit liksom, för dålig budget för att kunna ta hand om alla barn på sitt sätt. Och det ser man ju inte minst liksom, i förorten om man så vill kanske. Där skulle man ju kanske vilja ha liksom, en lärare per barn om det är en stökig klass. Så att barnen verkligen får möjligheten att växa och se potential som inte bara handlar om att liksom, vi tittar på den här tönten med Mercedes och tror att det är framgång. För det är inte framgång. Det är en korrupt version av framgång som kanske är enda vägen för den individen för att han har inga andra förebilder. Nej. Och där, förebilder är ju viktiga. Då. Och där tycker jag som ansvar, apropå den här podden, att vi sitter och diskuterar, att bidra till samhällsklimatet, positiva förebilder som inte bara vill kränga saker, som inte bara ser på mitt. Nej, utan som ser på hur ser en utopisk framtid ut för alla på något sätt. Och AI tror jag är en stor pusselbit där. Ja, det får verkligen hoppas att det blir så. Eller, man måste ju tro på mänskligheten. Ja, om vi inte utplånar varandra på vägen dit. Nej, precis. Undergångsteorier är ingenting för mig i alla fall. Rolf, har vi några liksom slutliga visheter som vi vill dela med oss av? Och då tänker jag på dig då primärt. Innan vi rundar av. Dina liksom topp 3. Det här önskar jag att jag hade vetat när jag var mitt i livet. Ja, det är väl att livet går fort och det gäller att beakta. Man kanske ibland ska bestämma sig för i livet att när jag var yngre så fanns det en halvpretentiös kostcirkel på något sätt. Men som med tårtbitar så här skulle man äta av vitaminer och energi. Men om man la en sån, likadant och tänker på livet så är det ju så, för att man ska ha ett harmoniskt liv bör man ju veta vilka tårtbitar som passar en själv ungefär då. Och delarna utav dem livet som man vet att man mår bra av och kan dela med sig och få andra må bra av och sånt där. Och att man stannar till och tänker och faktiskt lägger lite energi på att anstränga sig för att nå de här delarna, för att annars är det väldigt lätt att glömma bort dem, för det går så fort alltså. Och kanske många gånger ansträngas lite för att kunna äta de här bitarna och att det smakar gott, att det blir bra i slutändan och att man får ett liv som man någonstans drömde om. Låter ju drömmar, men
att man anstränger sig för att hitta de bitarna och ta reda på det och lär känna sig själv är otroligt viktigt. Det är den viktigaste resan man gör i livet. Va? Det är ju den in i sig själv. Det var Dag Hammarskjöld som sa det. Men det är faktiskt verkligen så. Och genom sig själv känner man andra. Men återigen då, att inte tiden bara får... kanske för mycket onödig energi slarvas bort på onödiga saker när det skulle kunna vara där som faktiskt berikar en mer. Och då berikar man säkert andra mer också. När du säger onödiga saker, vilka saker är onödigast? Ja, kanske till exempel lägga alldeles för mycket energi för att man kanske har tjafsat om vem som skulle ha bilen på morgonen eller något sånt där. Eller vad som helst. Och varför ska vi resa till Barcelona för när vi skulle prata om att vi skulle åka till Berlin. Alltså, på det stora hela spelar det ingen roll. Nej, man får bara gilla läget. Nej, man blir känslomässigt berörd. Jag är en känslomänniska. Okej, det kan väl jag bekymra mig ibland. Det kanske hade varit bättre. Och jag är glad för det har ju berikat och gjort det faktiskt rika livet som jag haft, även om det var väldigt hårt också många gånger. Så när man är en känslomänniska så det hade varit skönt många gånger att man hade liksom kunnat lagt det bakom sig snabbare på något sätt. Man tänker till och ältar och det ligger i en för mycket. Samtidigt som det är otroligt viktigt i den tuffa, hårda världen att man har känslor. Det är ju de som har gett en det livet man har. Och faktiskt kan tänka sig in i andra människors känsloliv också. Men att onödigt, alltså, det är mycket som kan vara onödigt. Och sen så lägga energi på kanske saker och ting som man tillfälligtvis är inne i och grottar in sig i och på något sätt glömmer allt runt omkring för mycket. Det har väl kanske varit lite grann för mig. Jag går in i saker och ting så väldigt mycket. Det har ju gett mig väldigt mycket också. Men att man har en någorlunda dagsrytm som hela tiden passar inte bara en sig själv faktiskt. Utan de närmaste människor runt omkring en också. Det där är jag dålig på. Det är verkligen. Men det jackar väl lite in apropå vad vi pratade om innan. Det är ett råd till att... Man måste ju få nörda ner sig på liksom, på sin process och på att jobba på sig själv eller skapandet. Liksom. Jag är ju sån. Men sen också kanske schemalägga. Nej, men nu är det relationstid. Ja, vårdande. Eller hur? Ta hand om kontakterna. För att vi är ju inte AI, vi är ju människor. Nej. Exakt, och det är ju det vi ska värna om. Summering. Eller viktig summering. Ja. Så blir det säkert bra. Ja. Tack Rolf för att du kom hit. Tack själv. Tack för att du fick komma hit.